Hela Paradise Hotel-produktionen ruskades om riktigt ordentligt efter flera vittnesmål om misstänkta sexuella övergrepp under inspelningen. Den inspelade höstsäsongen för 2021 togs därför bort från tablåerna, men nu marknadsför medieföretaget Nent det nya formatet för 2022. I samband med det släpps bilder på lyxhotellet som deltagarna ska bo på. Den här gången checkar de in på en ny plats i Mexiko, nämligen Playa Nix. Hotellet som säsongen spelas in på har ett enplanshus och två stycken tvåvåningshus, en pool, gym, flera uteplatser och även en kyrka. Allt beläget precis vid havskanten. Här kommer deltagarna bo parvis i rum med enkelsängar. Och nu heter serien inte heller Paradise Hotel, utan bara Paradise.